När du vill infoga en innehållsförteckning, då är det bra om du redan har börjat att markera dina rubriker och gjort dem till olika rubrikmallar. Sen ska jag faktiskt börja med att klicka i Visa dolda tecken för att jag ska kunna se allting som jag lägger in av formatering i dokumentet. Jag passar på att också lägga in en sidbrytning. Här kan jag hitta en sådan. Eftersom att jag har klickat i Visa dolda tecken så kan jag också läsa ut i text att min sidbrytning ligger här. Jag kan också se att jag har fått med en liten formatering här. Det är antagligen en rubrikmall som jag har där. Så jag väljer att göra den till normal istället. Nu ska jag infoga min innehållsförteckning och jag går upp till referenser. Och längst till vänster hittar jag innehållsförteckning eller Table of Contents. Och jag kan välja olika mallar genom att scrolla. Och när jag gör så och infogar, då kommer alla mina rubriker som jag markerat redan att dyka upp. Jag kan avsluta med att klicka ur Visa dolda tecken och se hur det ser ut. Egentligen. Alla mina rubriker finns här och här finns en preliminär sidnumrering som Word själv har liksom räknat ut.